Vad roligt att se så många här. Jag går på Skurups folkhögskola på folkmusiklinjen. Och jag ska hålla en temakonsert idag. Temat är Fäboden. Med berättelser från Fäboden. Och det kommer att vara en... det kommer flyta på i ett. Så jag skulle undanbeda er att... applådera mellan låtarna utan vänta med det till slutet av konserten. Den här historien börjar på en fäbodvall med utsikt över berg och dalar och den glittrande Oresjön. Flickan står rätt upp och ner i koskiten med blomstrande mark omkring sig. Myggbiten och svettig. Fötterna är bara härdade av traskandet över stock och sten. Händer är ömma av sysslor och slit. Så plötsligt ser hon dem hon letar efter. De kommer mot henne vid skogsbrynet. Hon kallar på dem. Thank you.
Vilan är efterlängtad. I sitt huvud så hör hon de melodier hon hört sjungas av de äldre kvinnorna så många gånger förut. Hon sluter sina ögon och låter det som finns i hennes inre komma ut. Ett horn ljuder någonstans i fjärran, ekar bland bergstoppar och träd. Ett djur är försvunnet.
låt som jag har skrivit. Det går lite grann utanför temat, men berättelsen fortsätter ändå. Mörkret faller och till budom återvänder kvinnor och fä. Kring elden samlas folket, delar tankar och känslor. Hur mår männen på gårdarna tro? Hur är livet för de älskade? Längtan är stor. Må sommaren gå, låt hösten komma. Djur och kvinnor återvända hem. Det som håller modet uppe är när jag tänker på dig.